allt utvecklas. Det gäller även fordonsdiagnostik. Mycket fungerar helt enkelt bättre online. Därför kan du med nya Bosch Easytronic 2.0 online växla mellan online- och offline-lägena med bara ett klick. I din dagliga verkstadsrutin kan du utnyttja de många online-fördelarna. Du är alltid uppdaterad och kan snabbt komma åt all information. Och om du vill återgå till att arbeta offline kan du helt enkelt gå tillbaka med bara ett klick. Det kunde inte vara lättare. Nya Bosch Easytronic 2.0 online. Nu med enkel växling mellan online och offline och många andra praktiska funktioner för effektiv fordonsdiagnos.